Hej, hej. Johan heter jag, matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Du kanske har hört min röst förut. Om inte så är det första gången. Gud vad trevligt. Jag tänkte visa hur du kan komma åt lite data från skolchattarkivet och lägga ut det på ett sätt som är lite mer lättläst än vad det är just nu. Skolchattarkivet finns på den här jättelånga adressen. Det är ett Google-kalkylblad. I Google Drive kan man ha liksom kalkylblad precis som man kan ha ordbehandlingsdokument. Det här är ett kalkylblad. Om du inte kan lära dig hela den här i huvudet så kan du istället gå till tinyurl.com litenurl.com/skolchattarkiv. Så ska det hamna på den här sidan, hoppas jag. Jo, det verkar så. Det var ju bra. Den här är öppen för vem som helst att läsa. Det är typ bara jag som kan redigera i den. Stänga den. Så den sidan du såg nyss var det här arkivet. Dit kommer vi strax. Allt det här insamlandet av Twitterflöde styrs av någonting. Du kan gå till den här adressen och läsa mer om. Jag kan typ inte det här alls. Det är någon snubbe som är smart och har gjort ett bra skript. Och det använder jag rakt av. Bara kopierade och körde på. Och det kan du säkert också göra om du vill. I alla fall. Här i fliken arkiv så har vi typ alla tweets som innehåller taggen skolchatt. Jättemånga är de. Så om vi hoppar längst ner så är det alltså nu 3798 som har varit. Och när jag började läsa 16 augusti. Nej, det började 13 juni. Och senast är 16 augusti. På torsdagar, jag blev tvungen att tjuvkolla så att jag inte säger fel. Torsdagar. Klockan 20 till 22 eller om det är till 21 så är det skolchatt. Och då kanske man vill plocka ut de chattarna eller de meddelanden som var från det då. Så vi ska se. Kan vi scrolla ner? Här står det fredag, torsdag. Här nu ska vi se. Torsdag klockan 22. Här kan vi kanske gissa att det här var sista tweeten som hade med skolchatt att göra. Skolchatt help, ja, varför inte. Sätter jag markören där och sen så scrollar jag vidare och ser var har vi första tweeten som känns relevant här. 2000. De har tjuvstartat skolchatt här innan, tror jag. Fast här, vänta. Ja, okej. Okay. Vi säger att vi tycker att här börjar diskussionen. Här, jättebra. Då tar jag och är beredd att klicka här. Håll in shift-knappen och klickar. Då markerar jag hela det här området från rutan jag var på innan ner dit. Så kopiera skräpet. Skräpet, det här är inte alls skräp. Det här är kloka tankar förstås. Kringla C. Du kan också högerklicka och kopiera. Du kan också gå till edit, copy om du vill det. Sen vet du, tar jag och gör så här. File, new, spreadsheet. Det här kräver att du är inloggad med ett Google-konto. Alltså ett Gmail-konto eller motsvarande. Då har jag ett tomt kalkylblad och sen så klistrar jag in. Ser det ut så här. Och här kan vi, om vi vill, lägga in rubriker ovanför. Då tar jag högerklickar där och säger insert one above. Då säger vi användare. Eller person kanske är roligare. Meddelande. Tid. Det här är någon form av tidsstämplar, timestamps. Så där gör vi. Om man vill vända på det här så att de första tweetsen hamnar överst, då kan du göra på det här viset. Markera alltihopa för du vill sortera alla de här på en gång. Ska vi se om vi kan ta sort sheet by column A. Det vill vi inte ha. Sort range kanske är bra. Det finns ett sätt att göra det här kvickt, men jag ska se om jag kan göra det lite långt istället. Jopp. Sort by kolumn D, som är tid. Data has header row, det är precis vad den har. Sortera lägst först, och de första tiderna är de lägsta om man räknar sekunder från 1970, 1 januari eller något sånt. Så de lägsta numren de första. Så vi gör så här då. Sort. Där. Då kommer de första tweetsen först. Och sen så går det ner. Så kan man tycka att det här är inte så snyggt. Jag blir väldigt ihopträngt. Så tar vi
bredda den här lite grann. Och sen så tycker vi kanske att två stycken kolumner med tid är ganska onödigt. Vad har vi här egentligen? Det här är konstigt. Så vi kan, är vi drastiska så tar vi bort den här delete column. Är vi inte lika drastiska så ångrar vi det här. Och sen så tar vi istället och gömmer den här kolumnen eller någonting sånt. Sådär. Här kan vi då läsa hela diskussionen när den gick. And that's kind of it. Så kan man ta och ge det här ett namn. Det här kan vara schoolshot 15 augusti 2013 till exempel. Sådär. Och där har vi schoolchatten. Det här kräver lite manuellt jobb att göra på det här viset. Men jag tror att det är det fiffigaste i alla fall, för att då kan vi liksom styra var någonstans man vill börja samla meddelanden. Man skulle teoretiskt sett kunna göra ett skript som tar alla meddelanden från 20.00 till 22.00. Men det är mycket möjligt att det är någon som börjar prata skolchatt 8:02. Eller att diskussionen håller på 10:05. Så att man blir liksom lite tvungen att göra grejer för hand här ändå. Att kopiera det här för hand är inte det värsta jobbet ändå. Ja, arkivet kan man ju alltid antingen göra så här att man har ett blad som ett blad för varje dag, för varje skolchatt. En arbetsbok liksom. Eller om man vill det så kan man säga att det här är skolchatt sorterat arkiv till exempel. Och sen så tar vi det här bladet här. Det här får vara 15 augusti. Och sen så nästa vecka kan vi lägga till ett nytt blad som är då 22 augusti. Så har man flera stycken på det här viset. Det är precis som man vill. Jag gissar att efter ett tag, liksom, det här blir en varje vecka, så efter ett år så har du en hiskelig massa flikar här. Så att det blir, man blir förmodligen tvungen att säga liksom att det här är så här, hösten 2013. Så har vi, vad det nu blir, 20 kanske flikar där. Och sen börjar man på en ny fil, ett stort, en ny arbetsbok i Google Drive. Ja. Om du vill dela det här, när du har gjort en sån här, om du vill att andra ska kunna se den, så blir du tvungen att klicka här uppe på share eller dela. Och säga att istället för att det här är privat, bara jag får ha den, så tar vi public on the web. Save. Du kan dela det här explicit med någon om du vill bjuda in folk till dokumentet. Men förmodligen vill du göra så att du tar den här adressen där uppe. Kopierar den. Antingen kan du lägga in den i Twitter, det funkar det. Om du vill. Jag brukar använda en tjänst som heter tinyurl.com, som nog inte är den absolut bästa som finns för det här, men det funkar. Klistra in en lång länk och sen så kan du, om du vill, ge ett anpassat namn till kortlänken, eller så får du en egen kortlänk. Den här kan till exempel vara, ska vi se, testar arkivgrejer. Så där, enter. Så den här långa länken som man aldrig lär sig namnet på blir istället tinyurl.com/testararkivgrejer, vilket är ganska mycket lättare att komma ihåg, om jag får säga det själv. Så, that's kind of it. Kommer du ihåg hur man hittar skolchattarkiv? Det är ju genom tinyurl.com, liten url, /skolchattarkiv. Där har vi den. Skolchatt archive. And that's kind of it. Hoppas det här var bra. Hoppas du får en trevlig kväll. Hoppas du får en trevlig helg. Och att läsåret har börjat alldeles fantastiskt. Vi ses i en annan video. Hej då!